Okej, vi är inne på den här trippeln med kanske lite tråkigare uppgifter eller övningar. Men ack så nyttiga. Vi ska göra en sista övning som handlar om att skriva en funktion som avgör inte om ett tal är jämnt, utan kolla om ett tal är delbart med vilket annat tal vi nu vill. Delbart med 3, delbart med 15, delbart med 29 eller så. Och den funktionen ska få heta isDivisible. Function isDivisible. Och den ska ta emot en parameter, ett argument som är number, det är talet som vi ska undersöka om det är delbart. Och ett annat värde som kanske ska heta divisor kanske. Undrar om det är korrekt engelska. Måsvinge, enter. Och vi fick slutmåsvingen gratis här. Och så börjar man då fundera, okej, hur ska vi göra det här? Vilken typ av kod ska vi ska testa och dela? Efter att ha funderat tillräckligt länge på det så kan man komma fram till det här. Return is integer number delat med divisor. Och så skriver jag en kommentar till det här. True if. Här står det off, det är jättefel. If ska det stå. Argument is if number is divisible by divisor, otherwise false. På det viset. Och förstås vill man testa om det här funkar. Is divisible, ska vi se. Lika med is divisible är 15 delbart med 5. Tick, tick, tick. True är 15 delbart med 6. False är 15 delbart med 10. Nej, är 100 delbart med 10. Ja, är 0 delbart med 10. Ja, så vidare. Är 0 delbart med 0? Flip. False fick vi då. Vad intressant. Det var jätteintressant. Gud vad spännande. Det kan man ju dyka ner i någon gång. Det här var ännu ett exempel på ett par viktiga principer eller viktiga grejer i programmeringstänk. Inte så mycket i kodande utan i tänkande. Det är den här övergripande, eller jättestora principen jag har nämnt några gånger. Återanvända kod, din egen och andras kod. Återanvänd så mycket du kan. Det är svinbra. Varför det? Jo, för att den dagen som du upptäcker att den här algoritmen som testar om ett tal är ett heltal, den måste du förbättra på något vis eller lägga in någon felkontroll här så att man inte får delbarhet med noll och allt vad det kan vara. Då har du det på ett enda ställe. Och de här två funktionerna behöver du kanske inte bryr dig om överhuvudtaget. De bara följer av det som står här uppe. Eller du kommer fram till att åh, det här att man avrundar ett tal. Tar ju mycket längre tid för datorn att göra än om man skulle trunkera det eller vad man nu kan hitta på. Så gör man det. En ändring där på ett ställe som får genomslag överallt. Jätteskönt. Det är en grej. Återanvända kod. Superviktigt att tänka på. Andra grejen är det här datalogiska tänkandet. Liksom, hur kan jag lösa den här uppgiften? Hur skulle en kod se ut? Eller hur skulle en kod vara strukturerad? Vilka steg finns? Inte vilka ord man ska skriva sådär, utan om jag behöver hålla reda på det här, jag behöver testa en delbarhet eller jag behöver liksom lägga upp ett villkor här. Det finns tre olika fall eller vad man har för någonting. Det tänket också har de här övningarna fokuserat på. Vi har sett villkor, jätteviktig grej. Vi har sett värdena true och false som betyder någonting särskilt och det kan vi se här i kalkylbladet. Och här står det verkligen tydligt true och false. Det här är någonting som kalkylbladet satt där också. Och så, vi har sett att man kan googla fram funktionsnamn. Hur avrundar man någonting i JavaScript? Vi googlar blup, blup, och hittar något svar på det här. Det är väl det. Spara är alltid bra. Och
Det får bli sista videon för den här kvällen. Det kommer mer grejer framöver och vi ska titta på kul grejer att integrera med Google Apps Script. Det finns ju kalendrar, det finns kontakter, det finns mail. Det har vi redan sett. Google Drive, herregud vad det finns grejer att göra där och leka med. Och sen när man börjar få de här grejerna att fungera tillsammans så att man kan ta liksom, och skapa en grupp av kontakter och sen så mailar man till dem. Eller så snart det kommer ett mail från någon i den här kontaktgruppen så någonting annat. Och mera och mera. Vi ses i en annan video. Hoppas du har haft kul så här långt. Ha det bra.